Jag heter Carolina Hernander och arbetar som näringslivschef. Det är otroligt viktigt att inkludera näringslivet i kommunens trygghetsarbete. Och som ett konkret exempel på det så har kommunen nu anställt kommunvakter som kommer att vara extra synliga i bland annat kommunens företagsområden. Samarbetet mellan kommunvakten och näringslivet innebär att trygghetsarbetet blir mer effektivt och fungerar förebyggande. Daniel Barnhart är en av kommunens kommunvakter och Andreas Eriksson är säkerhetschef på Täbyföretaget Inrego. Jag ser fram emot att träffa företagen här i Täby för att vi tillsammans ska samarbeta ännu mer och fortsätta driva utvecklingen av säkerhets- och trygghetsfrågor i Täby kommun. Jag tycker det låter som ett jätteintressant steg och någonstans min initiala reaktion är att det är logiskt. Trygghet gör vi bäst tillsammans. Ja, men det är klart att man måste jobba proaktivt. Absolut. Man måste vara ute innan. Vi kommer att fortsätta lyssna in företagen och tillsammans med näringslivet arbeta proaktivt med kommunens trygghetsarbete. Skapa trygghet här helt enkelt.